Chakachua, ja, balanserar kvar den här för Lanto. Chakachua finns här inne. Ja, kan det bli en möjlighet? Louis Kangas! Det är kvitterat här på Tunavallen. Albin Louis Kangas som inte tvekar utan skickar in 1-1 här i slutminuten av den första halvleken. Det var på kanten som Chakachua och Lanto snickrade sig fram. Och så fick man in bollen. Chakachua till Albin Louis Kangas och 1-1 här i